Verkligen. Låter ju jättetrevligt. Mm. Hallå där hemma, välkomna hit till TV-krönikan. Det är sommar och förhoppningsvis sol i alla fall där i landet du befinner dig. Sommaren är ju den period på året då vi svenskar ser allra minst på TV. Men kanske det här året får bli ett undantag med tanke på att sommaren inleds med fotbolls-EM. Sen så är det några veckors ledighet och sen kommer OS och då kommer folk sitta bänkade framför TV-apparaterna. Vi här i TV-krönikan, vi älskar alla former av TV, inklusive sport, det är jag säker på. Jag heter som vanligt Paul Hauka och mina bisittare den här veckan. Mannen i solglasögon, du får gärna ta av dem. Superstylisten Jonas Hallberg, direkt ifrån Los Angeles. Yes, landade igår. Härligt att ha dig här. Det är Ida Kjellin, TV-producent, och det är David Lillemägi, nöjesjournalist på Expressen. Du landade igår, du är lite jetlaggad, du är fortfarande kvar lite grann, så vet du, det är ändå 9 timmar och du vet, det är nästan 20 timmar dörr till dörr, så man är så lite lagom mosig. Berätta om spindlarna. Oh my god, nu imorgon så har jag nämligen, jag har fått en invasion av giftspindlar i min lägenhet. Jag hittar 2 stycken brown recluse och 2 stycken black widow. Så för imorgon, mig låter det här som drinkar, men... Oh, I wish, kan jag säga. Nej, utan det är några av världens giftigaste spindlar. Jag hittar en i bland annat i sovrummet och en i... Vadå, så när du ligger där i din säng, då har du liksom haft... Nej, men jag såg en idag som det var någonting som rörde sig på golvet. Och så dödade jag den och sen så gjorde jag en snabb Google och ringde till Isabella bland annat. Och sa bara, oh my god, yes. Ja. Och berättade att jag hade hittat de här spindlarna. Och då så min landlord också sa att de har haft problem. För jag bor på gränsen upp till Hollywood Hills. Mm-hmm. Och det är otroligt mycket spindlar i år. Men det är inte så här jättekul liksom att ha de här giftspindlarna hemma hos sig. Ja, men precis! Nackdelen med att bo i fantastiska Los Angeles med alla de... Exakt, det är de här spindlarna. Men du, vi kommer till det. Mer Hollywood om en liten stund. Jonas, jätteroligt att ha det här. Vi har ett fulladdat program på alla de sätt. Det här är vad vi har att bjuda på idag. Vi tittar in bakom kulisserna och får höra hemligheter om toppmodell. Och så kikar vi på kanalen där bröllop dominerar utbudet hela sommaren. Och en engelsk serie i amerikansk remake. Därför ska vi inte missa Shameless. Men vi börjar med toppmodell, svensk omgång. Vi har sett Isabella Scorupco som programledare. Och vår gäst den här veckan, Jonas Hallberg, som någon form av mentor. Men också jurymedlem. Ni skickade iväg de här... Mer som fungerande coach och mentor. Det var liksom jag som tog hand om tjejerna, berättade vad som skulle hända. Gjorde alla stylinguppdrag och så vidare. Och sen det, självklart juryn också. Och det är armbågar och det är liksom ganska hårda tag redan från start. Vi ska kolla på hur det faktiskt såg ut. Redan i programmet då tjejerna anländer till Los Angeles. Det känns otroligt att vara här. Jag är nervös, glad, exalterad, rädd. Det är too much to handle. Hey girls! Hej, kom här upp! Hej, välkomna! Det var jätteroligt att se Jonas nu när vi gick av. Det var en liten surprise som vanligt. Men det var skitkul att se honom. Hallå! Hallå! Alltså Jonas är så söt, så står han där med sina I love LA t-shirt och shorts och glasögon and looking fierce. Grattis tjejer och välkomna till LA och Hollywood. Tack. Hur var flygresan? Los Angeles är drömmarnas stad och stjärnornas stad och hela staden är larger than life. Men för en utav er så kommer drömmen ta slut idag. Och det är dags för en utmaning här och nu. Ni ska bli plåtade här på LAX idag och den tjej som gör sämst ifrån sig kommer omedelbart få flyga tillbaka hem till Sverige. What? Jag visste det! Skämtar du med mig just nu? Det är jävligt drygt. Flyg i 13 timmar och jag hatar flyg och sen bara någon av er kommer åka hem idag. Jag trodde vi skulle hem till huset, chilla och öva lite poser så man känns lite hemma och sen kanske att vara någon plåtning i veckan liksom. Tycker det är lite dålig stil att skicka hem någon så här tidigt. Jag hade på känn att någon skulle få åka ut men inte så här tidigt. Okej, det är toppmodell Sverige men det här är brutalt. Det här är för brutalt. Mm.
hårda verkligheten i Toppmodel Sverige. Och Jonas, du skickar hem en av tjejerna. De har precis kommit till Los Angeles. Efter hur många timmar tar det att flyga? Alltså, det är galet. Och ni skickar tillbaka. Vem var det som fick hälsa Linnea, hem? Det var Linnea, en tjej som fick åka hem. Och det var fruktansvärt, för både jag och Isabella var liksom så här, när vi fick veta det här, att en tjej skulle åka hem första dagen. Vi var så här bara, oh my god, det här är bara för mycket. Och åtminstone när alla tjejer kunde få chans att komma till det fantastiska huset i Beverly Hills. Men är det då så att ni gör det här bara framför kamerorna och säger, du får åka hem, och sen är det någon som kommer ta hand om sig? Ja, men okej, du får några dagar i LA. Nej, de fick en natt, den natten. De kom på eftermiddagen, vi filmade, de fick checka in på Sheraton på LAX, sova några timmar och sen flyga hem på morgonen direkt efter. Så det var verkligen tack och landa hej. Och tack och hej. Sova på flygplatsen också. Ingenting. Och där stod vi och skålar i champagne och bara, girls, welcome to Hollywood. Have a fabulous time. Bye, bitch. Nej, men det var verkligen hemskt. Men Ida, du gillar ju sån här den här typen av program, har jag förstått. Jag älskar ju Toppmodell. Gillar du kryddan också, att folk får åka på direkten? Jag tycker väldigt synd om, fast det tyckte jag faktiskt inte var lika hemskt som i första avsnittet när de skulle hänga halsband på tjejen. Ja, precis. Som de fick, på Café Opera, precis. Då bara, det var det som var lite faktiskt hemskt här faktiskt, som faktiskt inte nu tv-tittarna vet om, med Linnea som fick åka hem, det var att Linnea hade gått arbetslös ett tag innan och hade fått en heltidstjänst som hon då förklarade för arbetsgivaren att hon skulle komma med i Toppmodell, och sen så får tjejen åka hem på en gång. Så hon säger alltså, upp sig, ja, och kommer tillbaka så inte har det jobb. Och det var så här som man bara, oh my god, ja, hemskt. Ja. Hur var det att ge sådana besked då? För det ändå... det var, nu var det så, eftersom jag var då den här gulliga och lite trevliga mentorn, och jag behövde ju då inte vara Isabellas roll som då skulle vara den som skulle säga bye bye, you're the one who's gonna leave. Så för mig var det då lite lättare. Men hemskt ändå. Jonas, vi kan väl titta hur det såg ut när programmet också fick en vinnare. Det var Alice som tog hem segern. Yes. Alice. Jag är jätteglad. Jag är så glad. Det är fantastiskt. Toppmodell Sverige, Jonas, det är fortfarande inte klart om det blir en ny säsong, men du är sugen på att vara med igen? Självklart! Det är bara, liksom, själv, jag hoppas att det kokar i grytorna där uppe på kanalen nu så att det händer någonting. De behöver det. Eller hur? Men, men du Jonas, hur hamnade du i Los Angeles en gång i tiden? För du har bott där några år nu. Absolut, jag har bott fast i 3 år och jag har rest på LA i typ 7 år nu. Så jag hade en kompis till mig för många, många år sedan som öppnade upp en stylistagentur och frågade om inte jag ville börja jobba med celebrities. Och då var jag så här, nej, jag vill absolut inte jobba med celebrities. Och sen en sommardag när jag var ute och reste i Europa med mitt ex så kom det ett samtal att jag hade en plåtning med Catherine Zeta-Jones i Toronto. Mm-hmm. Och sen så tog det fart. Du blev liksom serverad alltihop. Ja, lite, det är många svenskar som drömmer om att åka till Los Angeles och försöka sätta igång en karriär. Många åker dit och kommer hem sen ett par månader senare. Och det är inte så jävla enkelt. Det är inte det. Och jag menar, det är även för en annan. Liksom. Jag menar, det var en bra början för mig med Catherine Zeta-Jones. Men det är också ett jädrans hundgöra. Och man har många kollegor här hemma som jobbar som stylister i Europa. Mm. Och de är lite så här, men hur svårt är det Jonas? Jag menar, du jobbar i Hollywood med alla A-listers. Du kan ju få vad som helst. Mm. Ja, man kan få väldigt mycket, men det är också otroligt mycket jobbigare att jobba med celebrities än vad det är att jobba med fotomodeller. För här måste man gå igenom en hel stab av människor. Mm. Det är managers och det är publicister och det är assistants. Och, måste man hålla dem på jättebra humör då också? Ja, men typ, ja, och du vet, det är väldigt mycket så här. Det kanske är att jag menar, jag vet förhoppningsvis vad jag tycker att min celebrity är snygg i. Mm. Men då ska den managern och publicisten, nej men Jonas, du jobbar för mycket med europeiska modehus. Vi vill inte ha Dolce & Gabbana och Gucci, vi vill ha Stella Renta. Yes, Marc Jacobs. Så det är otrolig balans. Ibland är det nästan som man bara, gud vad man håller på med. Det är som Vita husenivå. Det känns som man jobbar för Obama. Och vad gör du mest då? Är det tidningsomslag? Eller ja, det är allt. Det kan vara personal shopping. Det kan vara någon celebrity som har en middag hemma men har inte tid att gå och fixa en klänning. Då fixar man till det. Det kan vara omslag. Det är rike som har råd att
väldigt, väldigt. Stylist när och man ska middag. Och självklart red carpet. Ja. Det är liksom det som man ska bli ungefär. Men då vill jag, nu får jag fråga. Ja? Den trevligaste och den otrevligaste kändisen. Sånt så roligt att det har jag sagt några gånger. Men jag säger, jag älskar Cameron Diaz. För Cameron Diaz, första gången jag jobbade med henne, hon var nästan som man tror att Cameron Diaz ska vara. Fantastiskt. Ja, men så här, rolig och ger tid för mig som stylist. Hon älskar att prova kläder. Mm. Hon ger mig lätt en halvtimme för 45 minuter. Och står och apar framför spegeln också. Alltså, fabulous. Underbar. Jag blir verkligen så här, oh my god. Man blir nästan kär i henne. Och sen otrevligaste, jag har ingen som är så här... Nej, men jag tycker så här, de ser inte Megan det här. Vi finns inte i Hollywood. De ser inte den här kanalen Fox. I Hollywood. Men say no more. Vad har tjejen gjort liksom? Hon är skitsnygg, värsta kroppen, jättetacksam att plåta, men hon har ju personality som en plåtburk. Men say no more. Hon var ju fan star i Transformers. Jag menar. Ja precis, jag försökte just tänka efter. Vad är det hon var med? Exakt. Thank hon är bara känd lite för att hon är snygg. Skitsnygg, men väldigt tråkig. Mm. Så det är ingen så här som jag känner för att säga oh my god, jag måste få göra ett vågomslag med Megan Fox. Men du, Jonas, sen bor du då, du bor mitt i Hollywood. Ja, med spindlarna. Precis. Med spindlar, och jag har hört om ett olivträd som du har utanför. Där du kan sitta och dricka ditt kaffe på morgonen. Absolut. Har som en liten terrass på framsidan så jag kan ha två stolar och lite bord. Och en liten rabatt där jag odlar lite så här knallrosa bungavilla och har några små kaktusar. Och... Så plockar du ner en oliv från trädet. Eller plockar ner en spindel snarare. Ja, precis. Som pissar sig ner. Exakt. På och hänger så här. David vill komma in. Alltså. Ja, är det några svenska stjärnor? För det är ju ändå en svensk boom i Hollywood. Absolut. Också, jag menar, det är ganska många. Jag menar, titta på Malin Åkerman till exempel. She's rocking it. Det går hur bra som helst för henne. Och Alexander Skarsgård, jättemycket hype på honom. Han har varit typ så här en av de sexiest men alive. Joel Kinnaman, exakt, jätte. Joel Kinnaman, jättemycket hype på honom också. Så behöver inte de en stylist, känns det som. Vad sa du? De skulle väl behöva en stylist, känns det. Det tycker jag absolut. Mm. Alla behöver vi, vi skulle kunna prata om det här hur länge som helst, och det är alltid spännande att höra skvaller. Men vi ska ta och kika in nästa program, eller egentligen en klump av program, för det är kanalen TLC som nu under sommaren kör bröllopstema. Det är en, två, ja, tre, fyra... Kanske fem olika titlar som alla kretsar kring just bröllop. Jag tyckte det var väldigt så fint till efterfest för exempel. Åh ja. Åh ja. Det var det du tänkte, ja. Ser du något du liker, Björn? Det här är lite mer min bana då. Och det var lite sån där nästan sån halling jag ska stå i bunad. Så jag ser ingen grund till att den inte ska vara likandes. De har funnit en favorit, men Jorge vill fremdeles ha festkjolen från förre brudesalong, så de måste tänka sig om för de tar det endelige valget. Jeg har bestemt meg for den kjolen. Spørsmålet er om vi skal gå opp 6-7 000 i pris på å ta med en ekstra kjole som Jorge mener hun skal ha på bryllupfesten etterpå. Der kommer greien. Så vi skal gå og ta en øl nå og få snakke litt om det. Shopping for bridesmaids dresses with your sister can be sweet. I love it. I'm very excited that my sister is here today. But when sibling rivalry rears its ugly head. I feel like I'm getting smothered. She's acting like a brat. I'm way less of a baby than my sister. My sister? What is her problem? I hate it. Amber's face looks like this. It's up to the pros to stand by the bride. I'll just give up. No! And make sure her dream comes true. Här såg vi smakprov på Brude i blinden, norsk reality-serie, och Say Yes to the Dress, amerikanskt. Ja. Man ser också att det är lite skillnad där och säkert också i budget. Har du stylat något aldrig bröllop? Aldrig stylat bröllop. Det är inte min grej riktigt. Men jag menar, bröllop är bara så mycket tycker jag. Alltså, om man tänker så här, det här program som gick på Sverige, här i Sverige tidigare, mitt syriska feta bröllop eller vad det hette. Jag var på ett kurdiskt bröllop. Oh my god! Det var helt bananas. Där bytte brudtärnan, bytte kläder hela tiden under hela kvällen. Tre ombyten. Så de värsta sjöjungfru-dräkterna. Alla dansade ringdans. Men jag skulle gärna kunna tänka mig att lägga händerna på ett bröllop. Men göra lite, så här, lite snyggare, lite slickare, lite mer stylat, lite sexigare. Inte så stora, fluffiga bakelser. Exakt. Få fria händer kanske, helt enkelt. Ja, faktiskt. Mm. Men vill de ha det då, amerikanerna? För jag tänker att allt ska ju vara så stort. Och även vi i Sverige gillar ju ganska stora grejer. Absolut. Någon gång det ska så det flöda så är det precis. På bröllop. Och då man åker till USA och LA så måste precis. Du bara... Ja, men ibland är det verkligen så att det bara svämmar över, tycker jag. Det är för mycket. Du vet. De ser ut som stora cakes när de kommer in, som bakelser. Hemskt. Ska ni på bröllop i sommar? Nej, jag tror inte det. Nej, konstigt nog inte. Det var en sån bröllopsboom. Då gick jag på så himla mycket konstiga bröllop faktiskt. Det är härligt att gå på bröllop. Det är härligt men också lite bananas för en del... Ja, de
de är ju väldigt speciella. Ja, vissa bröllop. Jag har ett bröllop som kommer upp, men det är efter sommaren i september. Mm-hmm. Det ser jag fram emot. Är det Hollywoodfolk då? Nej, det är här hemma och jag tror att det kommer att bli ett väldigt... För jag vet att bruden ska gifta sig i en fantastisk, jätteenkel Yves Saint Laurent-klänning. En det ser jag fram emot. Ja, väldigt enkel, väldigt stylish. Och vad kostar den då? Oh, har inte en aning. 150 000. Nej, men säkert 25. Vem är det som vill kolla på bröllopsprogram? Jag förstår faktiskt inte riktigt. Ja, men tjejer, är det inte tjejer? Som drömmer sig bara, jag tror att det är tjejer och sen gifta sig. Sen är det verkligen sommaren, bröllopsperioden i Sverige. Så jag tror man försöker tajma. Men för mig är ju bröllopsfesten är ju rolig. Men det är inte den man får se. Liksom. Jag har inte ett större intresse av att kolla på hur de väljer klänning. Liksom. Men är inte de här bröllopsprogrammen mer en freakshow igen? Att man vill kolla på sådana som spårar ur när klänningen sitter lite fel? Eller att bordsduken inte matchar blomsterarrangemangen så ska man få ett tantrum? Eller bara, oh my God, olika åsikter och svärmor inblandade och pengarna räcker inte till. Jag lovar dig, det blir ganska bra tv. TV blir det också, och bra TV sådan när våra panelmedlemmar får välja ut sina sappningar. Och vi börjar med att lämna över till David Lille Maggie, som har valt ut en serie som i grunden är engelsk men som nu gör sin amerikansk remake. Det stämmer. Den går på Showtime, den heter Shameless och handlar om familjen Gallagher som bor i en sunkig stadsdel i Chicago och gör allt för att klara sig i total fattigdom. Sunkmänniskor alltså? Ja, jag gillar ju det. Jaha. All right, så här ser det ut. Nobody's saying our neighborhood's a Garden of Eden. Hell, some people say God avoids this place altogether. But it's been a good home to us, to me and my kids, who I'm proud of. Because every single one of them reminds me a little bit of me. Fiona. My rock, huge help, has all the best qualities of her mother, except she's not a raging psycho bitch. Blow. Lip, smart as a whip, straight A's in the honor roll. Boy's definitely going somewhere. Ian, industrious, conscientious, ambitious, incredible work ethic. Don't have a clue where he got that from. Wants to be a paratrooper. Knows how to disembowel an enemy with a roll of dimes and an old gem sock. Carl. I don't really know that much about Carl. Oh, loves animals. Always dragging home some poor stray he found, taking him up to his room. Nu har vi fått en smakprov, en ganska långt sådan, ifrån Shameless som vi i Sverige kan se på kanal 9. Ursprungligen från Channel 4, eller då i en engelsk variant, nu i en amerikansk version. Och det här är någonting som David går igång på. Ja, verkligen. Personen vi hör prata som vi såg, den rödhåriga, långhåriga, är ju William H. Macy som spelar Frank, den här superalkoholiserade pappan. Som egentligen, han pratar om sina barn i trailern här, men han gör ingenting för att hjälpa dem i den här hårda verkligheten, kan man säga. Utan de flesta avsnitt slutar med att han däckar någonstans. Men vad går det ut på då? För att många serier handlar ju om folk som gör karriär, om man vill nå någonstans, och det handlar om pengar och lycka. Det här måste ju vara raka motsatsen. Det här är ju misär. Ja, det är ju misär. Det är inte som My Name Is Earl där det är liksom komiskt hela tiden, utan här är det på riktigt att de kämpar för att betala elräkningen, elen stängs av titt som tätt och sådana saker. Och det som är så jäkla bra är att man blir förvånad i nästan varje avsnitt. Vi såg ett smakprov här med det här lite sadomasochistiska sexet. Det såg intressant ut. Ja, det gillar jag. Det tänkte jag på. Oh my God, det gillar jag. Och likaså, han är en fantastisk skådespelare. Ja, han är fantastisk här också. Han såg lite för söt ut tycker jag. Han såg ut som en söt liten tomtenisse med huva. Men jag följde hans fru. Han är väl gift med Felicity Huffman i Desperate Housewife. Det är med min serie. Mm-hmm. Du skulle inte titta på det här. Trailer trash, fattiga människor, Hollywood glamour, Real Housewives of Real Housewives of Beverly Hills eller Why Not Desperate Housewives. Men det kommer en kille som snor bilar också. Det är lite glamour, fina bilar. Men då Jonas, då kanske du kommer gilla sappningen som Ida har den här veckan. Ja, nu ska vi prata om Glee. Och den som mot förmodan inte vet vad det är, så är det som en musikal high school-serie kan man säga. Det handlar om en väldigt idealistisk lärare som heter Will som jobbar på en skola som heter McKinley. Och där finns Glee Club som är någonting som finns i USA som är så här show- och körklubben. Och det är väldigt speciella individer som samlas i den här klubben. Motvilliga jocks, väldigt motvilliga cheerleaders, olika
nördar av olika slag. Och de motarbetas av den onda Sue Sylvester som är cheerleader. Mm. Och för er som mot all förmodan då inte har hängt med och sett någonting av Lini som inte alls hakar på den här trenden, här är ett smakprov. Petition the army to change my dad's dishonorable discharge status to an honorable one. I'm looking forward to graduating from Yale at the top of my class. I'm looking forward to the day when my grandmother loves me again. I want Lord Tarpington to kick his ecstasy addiction. I'm looking forward to marriage equality in all 50 states. I'm looking forward to the first time I dance at Carnegie Hall. I just want a song. I'm looking forward to watching my dad make a difference in Congress. I'm looking forward to being friends with all of you for the rest of my life. I know the science silly, but the peanut butter really is amazing, Mr. Sheba. Do you know what I'm looking forward to? Winning at regionals. Think you left me broken down. Think that I'd come running back. Baby, you don't know me cause you're dead wrong. What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm alone. What doesn't kill you makes a fighter. Footsteps even lighter. Mycket musik man känner igen från topplisterna i Glee, och jag kallar det här för en trend, och det är det ju verkligen, eller hur, Ida? Ja, det är så hysteriskt stort Glee. Det har gått 3 säsonger nu och blivit förnyad precis för en 4:e säsong. Och det har sån following över hela världen. Nu berättade Jonas precis att det är skitstort i USA också. De kallar sig för Gleeks, de som älskar Glee. Mm-hmm. Och de har ju släppt hur många skivor som helst. 11 miljoner har skivorna sålts. Det har gjorts en spin-off-serie som heter The Glee Project. Som den som vinner, det är en reality-sopa, vinner en biroll i Glee. Det har gjorts en film som heter Glee 3D som menar de framför de här låtarna som man då kan se på Glee 3D. Allt. Det här är merchandise. Och Lea Michele, den här mörkhåriga tjejen med luggen och långt hår, hon är liksom en av de hetaste på röda mattan i Hollywood. Men hon, liksom everywhere. Sen är väl liksom ingredienserna i det här är väl dels att det är massa musik, men det är också folk som kanske inte, alla inte är perfekta så. Nej, många. Och så gillar Hollywood alla människor, folk kan associera med. Absolut, och personligheterna och den här killen som är gay i showen. Och, ja, men det är verkligen liksom, så mycket med allt. Bisexuell latina, exakt, rullstolsbunden, en gay jock, liksom, alltså det finns alla de här olika, och det är ibland, det är som en liten blandning av jättetöntigt och fint, precis, också, för att det är att alla ska vara emot varandra och alla sådana problem, och sen så blir det lite som att alla blir alltid vänner. Men och så är det lite sång och så är det lite snygga kläder här och där att kolla på, så det är ganska mycket så här, det är bra så här, ögongodis alltså. Men jag måste säga att jag gillar egentligen första säsongen bäst, för jag tycker att Glee är bäst när det är mer skruvad high school. Mm. Alltså när mer skruvat det från början. Ja, det är mer skruvat i början. Men, David, du har inte riktigt fastnat i Glee. Nej, jag har inte gjort det. Ja. Nej, jag är ingen Glee, tror jag inte. Alltså, jag tycker att det är, bara när man ser här så är det ju lite cheesy. Liksom. Men det var lite konstigt klipp också. Här var det verkligen så hålla varandra i hand. Och bara, men så är det inte när man följer serien. Nej, det är inte riktigt det. Och sen, jag tycker att den största behållningen är egentligen Jane Lynch som spelar Sue Sylvester, som vi tyvärr inte såg här, som är den här jätteelaka. Hon som motarbetar Glee Club, hon bestämmer liksom över alla cheerleaders. Hon gör en sån fantastisk roll. Men hon har vunnit priser och så också. Ja, hon har varit jättemycket pris. Golden Globe. Ja, jag hör det här engagerar. Värt att kolla in Glee rullar på TV11 här i Sverige. Jonas förverklade ju sin dröm. Han drog till Hollywood och har bott där i massa år och lever livet med alla A-listers och stjärnor. Andra har kanske helt andra drömmar, men det är inte alla som förverkligar dem. Vi ska nu titta på ett program som rullar på Discovery, där det handlar om två killar som har en dröm. De vill ro över Stilla havet, och det gör de också, från Japan hem till USA och Kalifornien. Så här ser det ut. 7 days into the trip and Mick and Chris still had 6,500 miles to go. And they were preparing to face their first storm. They had received a severe weather warning and knew that they were about to be hit by hurricane force winds. It's a bit wavy outside. We've got survival suits on hand, grab bag get ready. So we're just fully prepared for whatever eventuality
happens. And we've got lots of food. We do have a little bit of food. The problem is that if we do need to go to the loo, then that means going out there when there's 50 mile an hour winds and six meter high waves, which I don't think either of us are particularly keen on. As the storm struck, producing fierce 50-knot winds, Chris and Mick had little option but to shut themselves in the cabin and pray that both they and Beau would survive. Så kan det vara med ens livsström är att vara ute på havet. Varför och hajar och massa vatten runt omkring. Aldrig. Stora vågor, man kan drunkna. Jag tycker att man har fullt upp och bara liksom paddla över när man ligger på en flytmadrass i poolen från ena sidan till den andra. Alltså, det tycker jag är fullt upp. Ganska skönt. Jag har två frågor. Hur kan det här vara ens dröm? För andra, hur kan man göra en hel serie om det här? Vad händer i serien? Det här är en av dokumentärerna i en hel serie med olika människor. Jag tror det var en hel serie som bara handlade om. Vad mer kan det hända så här? Det är en storm. Åh, titta vågorna. Men kan man dramatisera och köra lastbil i Ice Road Truckers liksom och höra, lägga in is, knakan is, så borde göra det här spännande. Ja, men jag bara ser kartan här i bakgrunden eller någon form av, ja. Det är en ganska bra bit det där. Ja, galet alltså. Jonas, för att byta ämne, vad har du för planer för resten av sommaren? Nu i sommar så jag kommer hemma i Sverige och jobba lite. Bland annat hemma och spela in en spännande tv-serie. Får du inte berätta något? Vad sa du? Ja, jag kan berätta det. Kanske att jag ska vara med i Fångarna på fortet med mitt lilla team. Det ska bli väldigt spännande. Eftersom jag har både spindelnoja och ormnoja och hajnoja och inte kommer göra någonting. Och jag har förstått att det är bara hunkar som är med här. Absolut, bara snygga. Yes, snygga muscle-hunks. Yes. Och då är det ändå som inte så mycket muscle, lite mer valrosskänsla på den ena i laget. Och jag är då lagkapten. Nej, och sen så tänkte jag bara försöka chilla, ha det lugnt och skönt och ska fira midsommar i Köpenhamn och sitta ner i Nyhamn och bli full med nära och kära och käka massor med smörrebröd. Yes. Aha. Det ska bli trevligt. Aha. Och sen ska jag bara vara hemma i LA. Och sen om det regnar, tillbaka till LA. Yes, fort som attan. Olivträdet, yes. Vinglaset. Spindlarna. De väntar på dig. Och kolla på Glee. Ja, och kolla på Glee. Jonas, det är trevligt att ha dig här. Detsamma. Jag ska till Kalifornien i sommar. Ja, då ses vi. Jag kommer förbi där. Härligt, jag ska dra med dig på någon bar. Ska vi dricka några glas vin? Herregud, det här. Får se om man är tillbaka här då till höstsäsongen eller man fastnat där borta. Alltid lika trevligt att ha dig här. Ja, tack snälla. Jonas Hallberg, Ida Kjellin, tack för att du var här. Och David Lillemägi. Vi ses igen nästa vecka som vanligt här i TV-krönikan. Ha en riktigt bra vecka med massa TV-tittande. Hej då! Vill du inte veta vad jag gör, David?